Shoulder finished. Unload and shoulder clear. If clear, barrel in. Man får räkna med lite krångel då. Man får räkna med lite krångel. Ja. Murphys jävla lag. Det hör till. Jajamän. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and show clear. If clear, barrel in. Holster. Range is clear. Okay. Vänster hänt med höger fot. Ja. Sikte med vänster öga. Det är jag. Ja. Fast jag är höger fot. Ja. Ready? Stand by. Jajamän, tack så mycket. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and show clear. If clear, hammer down holster. Range is clear. Ja, tack. Jag tänkte att det var lika bra att skjuta hål i hål här, eller? Ja, ja för fan. Bara på lapparna. Ja. Lova alla att skjuta jättesnabbt. Ja. Och hjälpa till att patcha jättesnabbt. Ja. Och skriva ännu snabbare. Ja. Are you ready? Stand by! Nej jävla. Helvete. If you're finished, unload and show clear. If clear, hammer down. Skit. Are you ready? Stand by.
If you're finished, unload and show clear. If clear, turn it down. Holster. Range is clear. Charlie. Double Alpha, Delta. Alpha Charlie. Double Delta. Double Delta. Fyra från. Dubbel Alpha. Score complete. Stand by. Are you ready? Stand by. Emma. If you're finished, unload and show clear. If clear, hammer down. Holster. Range is clear. Speed. 33. Double Charlie. Double Alpha. Alpha Delta. Charlie Delta. Double Charlie. Alpha Charlie. Make ready. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload, clear, holster, klart. Woo! 34, 59. Satt det om. Ja, väldigt fint. Ibland funkar det denna linet. Man.
If you're finished, unload and go clear. If clear, hammer down. Hold still. Range is clear. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and go clear. If clear, hammer down. Holster. Range is clear. Are you ready? Stand by. If you're finished, unload and go clear. If clear, hammer down, holster. Range is clear. 29.09. Ni gick lite för sakta. Jag väntar lite för länge. Men... en tavla kvar. Har du en tavla kvar? Men Kalle sa ju det till oss, stoppa för fan inte in till pistolen ni tar in under och skjuter. Varför gör du det? Varför talen har gått sönder?